Den bästa kameran det är ju som bekant den du alltid bär med dig. Men vad händer när du då vill uppgradera ditt fotograferande från mobilkameran och utvecklas med någonting mer kompetent? I dagens avsnitt av med Evensson så tar vi och kikar lite närmare på Nikons erbjudande när det kommer till instegskameror i ibland digitala systemkameror. Vi ska ta och titta lite närmare på Nikon D3500. Det finns ju gott om alternativ på marknaden till kameror där du kan byta objektiv som inte kostar en mindre förmögenhet. Alla tillverkare med någon form av självrespekt erbjuder ju minst ett eller gärna flera alternativ från såväl nuvarande som tidigare generationer. Nikons D3500 började säljas så sent som i september här 2018 och är femte generationen instegskamera i 3000-serien. Jämfört med tidigare generationer så har man lyckats göra själva kamerahuset mindre, men ändå få en bättre batteritid jämfört med tidigare. Batteriet i Nikon D3500 ska klara för över 1500 exponeringar innan det är dags att ladda. Och det kan jag tycka är klart godkänt i min bok. Inuti kameran så hittar vi en 24 megapixels DX-sensor, det vill säga att vi har en beskärningsgrad på cirka 1,5 gånger. Utöver ren fotografering så kan du givetvis även filma med din D3500. Du kan filma i upp till full HD-format med 60 bilder per sekund. Tyvärr så saknar kameran möjlighet att vrida och vända ut på skärmen och du är fast med kamerans display på baksidan helt enkelt. Det i kombination med att det saknas ett mikrofoningång gör att det här knappast kommer att bli någon vlogg favorit systemet det har 11 punkter som jobbar antingen i team eller var för sig, beroende på hur du som användare ställer in det. Du kan välja givetvis antingen ha ett automatiskt läge där den själv skiftar mellan enpunkts och kontinuerlig autofokus, eller ställa in själv då kontinuerlig eller enpunkts autofokus. När det kommer till anslutningar så hittar vi såväl en Micro-USB som en HDMI typ C-kontakt i sidan av kameran. På andra sidan där hittar vi ett Micro-SD-kortsplats, ett ensamt Micro-SD-kort. Och när det kommer till trådlösa anslutningar så är det blåtand som gäller. För den riktiga nybörjaren så finns det via Valratten här, är ett guideläge som kan hjälpa dig att komma igång med lite mer avancerad fotografering än de självklara inbyggda automatiska och scenlägen som existerar. Hur har då Nikon D3500 varit att eh, faktiskt använda och vara ute och fota med? Ja, överlag så är jag riktigt imponerad av handhavandet och eh, kameran tillsammans med det medföljande 18-55 mm objektivet presterar riktigt bra. Många gånger så får ju folk för sig att slutresultatet det handlar bara om de rent tekniska kvaliteterna i kameran och att det automatiskt blir bättre ju dyrare utrustning man skaffar. Förhoppningsvis så kan jag visa lite grann att så inte är fallet med de bilder som förhoppningsvis flashar förbi i detta nu. Även om det inte är några större konstnärliga mästerverk. I slutändan handlar det i mångt och mycket om att du som använder kameran ska lära dig använda den på bästa sätt för att få mesta möjliga ur din utrustning. Nu ska det ju nämnas att jag har drygt 15 års erfarenhet av digitala systemkameror och har periodvis i mitt liv fotograferat väldigt mycket. Både med Nikon som system och andra digitala systemkameror som så. Det hjälper givetvis mig att göra bra resultat med lite billigare utrustning också eftersom jag redan i grund och botten vet hur jag ska hantera den. Jag har generellt haft väldigt lätt att hitta och känna in vart jag har alla knappar, reglage och inställningar i den här kameran. Nu har jag ju fördelen av att ha fotat med Nikon-kameror tidigare och det hjälper givetvis. Det är dock väldigt tydligt att det inte är några nybörjare som har designat och utformat ergonomin i den här kameran. Utan den är väldigt anpassad för att kunna hanteras åtminstone till merparten med endast en hand. Ännu viktigare så här års, det är att det går alldeles utmärkt att hantera kameran även med åtminstone tunnare fingervantar på sig. Och det är ju nog så viktigt så här till vintern, eller för alldeles midsommar, att man ska kunna hantera kameran utan att förfrysa fingrarna på kuppen. När det kommer till storlek och vikt så blir det även här ett mycket gott resultat. Det är ett förvånansvärt litet paket som ändå ryms väldigt väl i min hand. Vikten är på strax under halvkilot och det är inte någon större besvär att faktiskt ta med sig den här kameran ut och använda den. Just att man faktiskt vill ta med sig kameran ut är ju en väldigt viktig aspekt när du har köpt en extra kamera utöver mobilens kamera. För ingen kamera kommer till användning när den ligger och blir dammig på skrivbordet eller hyllan för att den är för otymplig att bära med sig. Har man knäppt av bilder som man hemskt gärna vill dela med sig i sociala medier, bums! Ja, då går det som sagt alldeles utmärkt att koppla samman sin smarta mobiltelefon med sin D3500 via Blåtand. Överföring sker sedan via appen Snapbridge, som finns på Swell Apples App Store som Google Play Butik. Och, eh, ja, det fungerar övervägande riktigt bra. En liten brasklapp är att man inte kan överföra bilderna i RAW-formatet, utan det måste vara JPEG-filer när man överför dem. Det här är lite grekiska då för er som inte är bekanta med fotografering. Men för er som är mer bekanta med fotografering kan jag ju säga att det finns möjlighet att konvertera raw till JPEG direkt i kameran. Vart ska man då ta vägen när man börjar känna att man har vuxit ur sin D3500? Ja, det första och viktigaste steget är att fortsätta och satsa på bra objektiv. Köpa nya och fler objektiv för att kunna utveckla sitt bildseende ännu mer. Det medföljande 18-55 mm objektivet är alldeles utmärkt för att komma igång, men det levererar knappast toppklass genom alla lägen. Det är ett förhållandevis ljussvagt objektiv som kräver bra förutsättningar för att kunna användas. Och, ja, det har ju märkts när man har testat en kamera så här i november-december att det kan vara lite tufft med ljusförhållandena ibland. En av fördelarna just med att välja Nikon som system är att man haft samma objektivfattning sedan 1959 och det finns gott om objektivalternativ såväl nya som på begagnat marknaden. Min rekommendation när du börjar känna att du är klar med det medföljande objektivet är att du tittar efter ett ljusstarkt objektiv någonstans mellan 24-50 mm. Det finns gott om alternativ framförallt på begagnat marknaden men även på nymarknaden som du kan köpa utan att behöva spränga banken en gång till. Du kan exempelvis komplettera med ett eh, sådant här. Ett eh, Nikon 50 mm med största bländare 1,8 det här är ett objektiv som kostar cirka 2400-2500 kronor nytt. Och som kommer att ge dig stora möjligheter att fortsätta utveckla ditt bildseende och den ljuva världen utav stor bländaröppning. Med stor bländaröppning så får du även möjlighet att fotografera i sämre ljus. Och du får även möjlighet att få den här krämiga härliga bakgrundsoskärpan som du säkert har sett på bild många gånger. Det finns många andra bra alternativ. Det finns bland annat ett 35 mm-objektiv som är ännu billigare, även i nyskick, som går på en 18-1900 kronor ungefär. Det är dock anpassat endast efter DX-sensorer och eh, inte någonting du kan fortsätta att växa med om du skulle vilja köpa häftigare kameror framöver. Det är ju just det här som är den stora fördelen med att köpa en digital systemkamera. Det är möjligheten att fortsätta utveckla ditt system med nya objektiv, med blixtar och all möjlig annan slags utrustning. Det är egentligen bara fantasin, intresset och ja, plånboken då som sätter stopp. Vem är då den här kameran tänkt för? Ja, Nikon D3500 är ju en instegskamera. Det här är ett utmärkt sätt att gå vidare ifrån mobilfotograferande eller fotograferande med mindre kompaktkameror. Det här är ju en perfekt kamera för dig som ska ut på en lite längre resa, för dig som vill kunna fotografera familjesammankomster eller andra högtider. Utan att för den delen behöva ta med dig alldeles för mycket grejer. Kanske är det rent av din tonårings första kamera, vad vet jag? Det är i alla fall ett utmärkt alternativ att spana in för just det syftet. Paketet som jag har testat med Nikon D3500-huset och Nikkor 18-55mm bländare 3,5-5,6 anpassat för DX och med bildstabilisering. Ja, det kostar 5 990 kronor riktpris då. Det är ändå relativt prisvärt jämfört med mycket annat på marknaden och du får framförallt en bra väg in i att kunna bygga upp ett större Nikon-system med tiden. När det kommer till vilken kamera du ska välja så är det ju väldigt viktigt hur den ligger i handen och hur du känner dig bekväm med menysystem, knappar, layout och allt sånt där. Har du möjlighet att åka till en, en elektroniklada eller ännu bättre en dedikerad fotobutik och faktiskt klämma och känna på grejerna så bör du göra det. Det är lite olika vad man tycker och tänker om de olika märkena och hur de ligger i handen och hur man känner inför hanteringen av dem. Har du möjlighet, klämma och känna på dem innan du köper någonting. När du väl är i elektronikladan eller på din fotobutik, jag då rekommenderar jag i alla fall att du varmt eh, att du kikar närmare på den här Nikon D3500. Det är en högst intressant kamera i sitt prisområde. Och, ja, men jag tycker att jag, jag gillar den alltså. Det är nästan så att jag är lite sugen på att köpa min egen. Faktiskt så pass mycket gillar jag den. Vi kan alltså sammanfatta det hela med att det här är en högst kompetent och prisvärd kamera. Jag kan varmt rekommendera att du kikar närmare på den om du är på jakt efter någonting att utvecklas med. Och gå vidare från mobilfotograferande eller kompakt kameror. Jag hoppas att det varit intressant, informativt och att du vill se mer av teknik med Emerson här på Glint TV. Tack för att du har tittat och på återseende!